looks like a lady. Stephen Tyler Jr. Robin Bengtsson. Ja, sparka undan det och ställa er på plats. Desmond? You did... I can't believe how much you've grown since we rehearsed this. I mean, you are a rock star. That's all there is to it. Thank you, man. Unbelievable. You sang great, you moved. It was great. Fantastic. Första gången vi träffades, om jag då i min vildaste fantasi kunde liksom sätta ihop dig på det sättet som jag ville att du skulle vara som artist, så var det så här. I think you have to be back in Sweden more often. I don't know what happened, but you know, you guys came alive. Yeah. Yeah. Thank you so much. Vilka elefantkliv, Robin. Och din styling sitter som en smäck. Alltså, du ser ut som en stjärna, du rör dig som en stjärna, du sjöng som en stjärna idag. Tack så mycket. Jag tycker fortfarande att du går omkring som en liten indian så här och jagar. Men och Kurt Olsson läser bättre än dig och sådär. Men vet du en sak, det är skit detsamma. För att du levererar idag, det var en helt ny Robin. Och du har blivit desmondifierad på något jävla sätt. Jag vill inte veta hur det har gått till, men du är i alla fall en sån här får av mig idag. Åh, tack. Tusen tack. Ja, yeah. Kan det vara så enkelt som att man tar på sig en bandana och sen så kör man alltså? Nej, så enkelt är det inte. Får jag fråga nu vad du tänkte nu, för det var en annan Robin idag. Jag tänkte att ska jag vara kvar här så får jag fan med skärpa till mig, och jag har lagt ner sjukt mycket tid på detta. Så hoppas det syntes. Ja, det verkar som att juryn har sett det i varje fall. Mina damer och herrar, indianen Robin!